dagens Dags för lite RP. Dags för lite Arabian Nights. Se om vi kan fortsätta där vart vi slutade förra gången. Vi tog oss upp på ett berg. Letade efter en kristall som var stulen av en rock. En stor fågel. Jag tror vi hittade rocken, vi hittade fågeln. Vi besegrade fågeln, men sen tog vi oss ner i fågelns näste. Eller liksom under nästet. Ner i en grotta. Och där håller vi på att leta efter själva kristallen, tror jag. Vi hittar en savepunkt nere i nästet. Och det är där vi börjar idag. Vi ska börja titta runt. Så det är vårt spår här just nu. Och när vi har hittat den så ska vi nog tillbaka till förra staden. Där vi fick ledtråden. Så vi har lite ledtrådar att följa här. Jajamän, fint med lite RPG igen. Vi ser 5 timmar på in-game-klockan. Borde stanna. Ja, just det. Vi börjar direkt med bästa låten i spelet där, va? Ner i... Ner till musiken nere under fågelns näste här. Jag ska bara se, vi hittade väl ingen kristall, va? Nej. Ligger vi till med HP och sånt? HP är okej. Okay. Vi hade uppgraderat vapnena förra gången. Steel Knuckles, Cat och Nine Tails. Korne. Jag vet inte hur man... Korne. Jag vet inte hur man uttalar det där svärdnamnet. Du är inte Korne, för att då hade det varit en sån här liten prick över E-et. Korn är du inte, för att det, Korn är ju Korn. Korne. Korne. Kan man googla detta? Korn. Nåväl. Ett svärd, någon slags svärd är det i alla fall. Vi börjar väl med att undersöka runt här. Nej, vi hittar inget. Ska se om vi kan refresha oss på attacksystemet här också. Vi hade kort. Jag har en massa nullify-kort. Vi slänger upp en sån. Vi tar oss... Vi har inte kört så mycket på detta, men vi tar oss framåt. Alltså, vi är 6 timmar in i spelet redan. Och vi är nära 1900-talet nu alltså. Vi är nära 1900-talet. Idag kommer vi minst ta oss upp till 1896. Minst 1896. Det känns som att när vi kommer upp till 1900, då kan man börja räkna ner till 2000. Varje timma där efter 1900 är liksom en nedräkning till 2000.
mycket stryk där ändå. Burb Leaf. Hur mycket hela den? 200. Frågan är vart vi ska här. Ska vi dra oss neråt kanske om det går? Vi vet... Vi... Jag antar att vi måste hitta... Jag antar att vi måste hitta... kristallen här. De där finarna påminner lite om han i... Vad heter den tecknade serien? Roboten i den tecknade serien. Inte Simpsons-serien, men den som nästan är som Simpsons. Vad heter den? En grå metallrobot som ser ut sådär. Futurama, just det, Futurama. Lite grann samma form som den roboten. I alla fall huvudet. Bender, just det, Bender. Varit. Eller har vi det? Vet inte. Ja, just det, en liten uppdatering på Retro Gaming Gauntlet också. Nästa spel, nästa plattform i Retro Gaming Gauntlet är ju Sega Saturn. Och nästa spel är Die Hard Arcade. Jag har fått igång Die Hard Arcade. Och det funkar klockrent. Jag fick köra med ytterligare en annan emulator bara. Die Hard Arcade ska vi köra. Det ser jag också fram emot. Det kan nog bli svettigt. Hello, Jack Beanimal. Ah, vi kör en sån här. Die Hard Arcade alltså. Are better. Yeah, unfortunately we don't have any butt emojis yet. Perfekt. Hartu hade väldigt lågt med HP. Han levlade. Vi behöver inte hela honom för att han fick automatisk healing. Här! Ge mig en kristall nu. Nej. Lite mint. Mint. Mint fyller på magi, tror jag. Mint. Restores 50 magic points. Ska då? Vi kan ju dra oss vänster och norrut.
provar vi norrut. Har vi något helningskort här som vi kan dra? Var beredda allihop! 6x12, 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Thank you for the subscription. Lärliga! Stopp! 10, 9, 8, 7, 8, nej, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi! Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Slutparentes. Thank you for the subscription. Jack B. Nimble fires the rocket. Trippelslip. Is that Dragon Quest? Dragon Quest 5? DQ 5? I haven't played any of the Dragon Quest games yet. Nej. Nullify physical attacks. Ah, nej. Okej. Okay. Ah, det gör inget. Det gör inget. Vi har egentligen inte gjort någonting. Så att det gör inget annat. Vi får börja om vid saven. För nu behöver vi inte gå ner. Nu har vi redan utforskat där nere. Så att nu går vi rätt åt vänster och uppåt. Det känns ändå som att vi ska upp hit. Mm.
den här kan vi kasta bort. Tjena, Green Reason. Ja, det är fin grottmusik här. Uppåt vänster. Jag tror att här nere var skattkammaren. Där nere igen då. Nej. High encounter rates. All right. This game also has pretty high encounter rates, random encounters. We also saw that in the game Super Shell Monsters Story. Some of the Japanese translated games have higher encounter rates. Skattkammaren igen, bara för säkerhets skull. No hearty, taking anything other than the magical crystal will make you a common thief. Eller fick vi redan kristallen? Så borde vi ha kunnat gå ut. Här finns nog inget. That treasure sitting right in front of us. Det händer inget. Vill de att jag ska göra någonting här? De vill spelet att jag ska göra någonting här. Ska jag byta till honom kanske? Nej.
kollar norrut. Killer Apes kastar sleep på oss. Dubbel sleep. Det var fel knapp, men det blev bra ändå. Jag flydde ur fighten, det var inte meningen att fly där, men det blev bra ändå. Vi kan alltså fly även fastän vi sover. Hur får vi den kistan? Kistan. Det känns ju som att man ska ta den nerifrån, va? Jag kan inte trycka mig in i väggen här. Vi kan kolla upp först och så vänder vi ner sen. Vi får göra det. Tålamod i den här grottan. Här är det. Här hittar vi något. Den där andra kistan kanske bara var en liten bonussak då. What's all this? Det här ser ut som ett fågelbo, va? Are all the Dragon Quest 1-5 available on the Super Nintendo? I don't know. Let's Google it. Dragon Quest series. Dragon Quest. So maybe there are... So the first Dragon Quest games are for the NES. But maybe there are remakes or ports of them
on the Super Nintendo. I think there are. Dragon Quest games list. Dragon Quest, released on the Nintendo Entertainment System, also available on Super Famicom. Dragon Quest 2, also available on Super Famicom. Dragon Quest 3, also available on Super Famicom. Dragon Quest 4. Dragon Quest 4. Nintendo, PlayStation, DS, Android. So maybe not on the Super Famicom. Dragon Quest V released on Super Famicom. Dragon Quest VI released on Super Famicom. So maybe all but number 4. Ah, you wrote that. Okay, eek. Är det rockens unge? Vi mötte rocken. Är det rockens unge? Rocky Junior här. One of the Rock's babies. A rock chick. Rock that attacked us on Mount Elurita was protecting its young. Ska vi ta hand om fågeln här nu? It's our duty to make sure this chick grows up to be a splendid rock. I'll come check on you now and then, little one. Okej, så nu har vi ett litet, undrar om detta är ett sidequest kanske. Komma tillbaka lite då och mata fågel. Vi har en fågel nu i alla fall. Will you feed the chick? Hell yeah, eller what's the point? Vi kör hell yeah. Will you feed the chick? Hell yeah. Vad ska vi mata den med? Par kängor. Myrr kanske. Vad tycker en fågel om att äta? Jag tror vi kör på myr, va? Det står lite myrra. Ja. Nu testar jag och går ut. Fuggel. Nu tror jag att de släpper ut oss. Aj, mot det hela. Ah, miss.
trippelmiss. Vi ska leta upp utgången. Nu ska vi se. Kan vi klättra ut? Yes! Ja. Var det med bergsmusiken här? Är det rocken som är tillbaka? The Rock. It's still alive. Vi har matat ungen nu. Den borde vara lite snäll mot oss. Här, Rock. Please, I don't want to fight you. Hur var Rockens mytologi nu igen? Är det en god fågel eller ond fågel? Vi ser Rock. Mytologi. Tusen och en natt finns Rock med i. Frågan är om fågeln är god. The idea of the Rock had its origin in the story of the fight between the Indian solar bird Garuda and the Kshtonic serpent Naga. Står en massa info om rocken i alla fall. Vi får fördjupa oss i det. I något tillfälle. Please, I don't want to fight you. Se vad den har att säga. You passed the test with flying colors. You have what it takes to become a rockmaster. Rockmästare kommer vi bli. Rockmästare. What does that mean? Rockmaster. We rocks choose a master when we are young. We grow up with our master and become his wings, taking him into the sky. And when our master dies, we are fated to die as well. Undrar om vi kommer få flyga på rocken. Exactly. One of our young is in the cave below. Please raise it with great care. I must return to my master. Vem är hans master?
My master is a slender man with a turban. Och ett fint skägg. Turban och fint skägg. I do not know his name though. Oh, Mr. Rock. The Archmage. Så det här är nog nästa mål också då. Nästa ledtråd. The Archmage who subdued the King of Djinns. The description the Rock gave fits perfectly. But the old man is long dead. Ifrit. Var det han i introt? Saluman, någonting sånt. Okej, han smyger där uppe. Undrar om det är meningen att han ska vara där. Det är det kanske. Ja, vi går ner i alla fall. Vi ska tillbaka till staden vi var i förut, innan vi kom hit. Vi går dit och kollar läget. Prata med han som gav oss ledtrådar om rocken. Crit. Gör det något? Nej. Yep, thanks for dropping by, Jack B. Nimble. Vi får ont. Mullrade ute. Kan ha varit en helikopter. Vi har inte jättemycket helningar nu alltså. Vi har väldigt lite helningar. Thank you.
Ja, den var fin. Den helningen var fin. Ska vi nog in, va? Och så ska vi ut längre ner. Som jag sa tidigare, jag har fått igång nästa Retro Game Gauntlet-spel. Jag har testat det och det fungerar klockrent. Die Hard Arcade är ju nästa spel som vi ska spela på Sega Saturn. Vi hade lite problem när vi testade och få igång det i slutet av förra streamen. Men det funkar klockrent med en annan emulator. Det ska bli mycket spännande att se vad det är för någonting. Jag tror inte att det har koppling till Die Hard-filmerna. Jag tror att den är fristående. Eller om de har plockat bordbitar från alla filmerna. Eller när släpptes den egentligen? När släpptes, jag har inte koll på när Die Hard-filmerna släpptes, eller kom, men när kom spelet? Så Die Hard... Die Hard Arcade... Ja, det kom ju i och för sig ganska sent, gjorde det. 96. 96 kom med Die Hard Arcade. Första bitmappet som använder texture mapped polygonal graphics. Första bitmappet som använder det. Okej, det var ingen dörr där. De har stängt av random encounters inne i grottan i alla fall. Sen jag såg någon utav Die Hard-filmerna. Rockan berättade för oss att Rocken vill inte slåss mot oss. Från början, innan vi kom till berget här, så pratade vi i närmaste staden med en gubbe som sa att vi fick upp ett spår om att en gubbe i staden har en av kristallerna, stålkristallen. Men när vi pratade med gubben så sa gubben att nej, jag har inte kristallen, jag vill gärna ge den till er, men en rock uppe på berget har stulit den. Så då gick vi hit, vi hittade kristallen nere i skattkammaren. Men vi hittade även rockens unge. Som vi kan mata, vi kan gå dit och mata. Och rocken sa egentligen till oss att en ung rock väljer sin mästare och följer sedan mästaren resten av ens liv och hjälper mästaren. Så att jag antar att om vi matar den där rocken så är vi den rockens mästare. Och så kommer den hjälpa oss sen framöver. Jag vet inte om det är att det är huvudstoryn eller om det här är ett sidospår bara. Men hur som helst så hittade vi en kristall här, och kristallerna är en del av huvudstoryn. Men vi fick, och så berättade rocken för oss att det
finns en Archmage. Den stora rockens mästare är Archmagen. Och han visste inte namnet på Magen, men beskrivningen var ju en turban och långt skägg. Och Ifrit reagerade på det. Ifrit tror ju att det är den karaktären som vi såg i början av spelet. Han som kastade den där förbannelsen på oss. Att vi måste uppfylla 1000 önskningar för att komma ur förbannelsen. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Saluman, någonting sånt. Suleiman, kanske. Suleiman, ja. Så det var det rocken berättade för oss. Så vi fick lite rocklår där. Rocklår. Och nu vill vi nog tillbaka till förra staden där vi fick ledtråden. Jag antar att gubbarna säger någonting mer till oss där nu. Vi födde upp djur i Far East of Eden också. Kunde man summona dem under fighterna kanske? Jag kommer inte ihåg riktigt. Ganska mycket pengar. Far East of Eden var riktigt mysigt. Välgjort spel. Här kan vi bara dumpa någonting. Dumpa den. Nästan nere nu. Nu behöver vi inte använda kort längre. Vi kan samla på oss lite kort igen här. Fast den där är jobbig. Den är jobbig. Vi måste använda ett kort ändå här. Ibland måste man använda ett kort för att hindra fienden från att använda ett kort. Level up och full HP. Snart nere. De la en Wind Elemental attack. Så vi hinner få bort dem snabbt, tror jag. Ett slag till så är den borta. Thank you.
i detta. What happened to you? Hang in there. Det här är Vuji. Vuji har vi inte hört talas om. I'm Vuji. The thieves stole a precious treasure I had acquired. Legendary Satoon's Slate. Its bearer can control all the winds in the world. Satoon of Wind? Okej, här får vi ett uppdrag. Recover this magic treasure and deliver it to my caravan. By now the caravan should be in Bilkis. Och så vi ska hitta den här, vad är en slate för någonting? Den heter någonting och så slate. Slate är griffeltavla, skiffer, någon slags griffeltavla, slate. Den finns alltså i Bilkis. Eller karavanen är i Bilkis. I Riyad Village. Bilkis, that's the kingdom north of the mountains. Och vart försvann Deeps? Österut. To an old temple. To an old temple at the base of the mountain to the east. Det tar blir österut. Take the key and recover the treasure. Men, griffeltavla. Jag ser framför mig en sten. Eller, ja. Någon slags pryl med text på. Stentavla. Temple key. Så ledtråd nu är att vi kan gå österut och sen norrut. Karavanen är norrut, österut i templet. Där kan vi hitta en skatt. Österut. Undrar man kan gå österut direkt här. Vi måste tillbaka till en stad. Vi kan se om vi kan knö oss igenom här. Vi måste save också. Vi har kört en timme nu, vi är uppe i 1895 timmar nu då. 5 timmar kvar till 1900. Vi knör oss igenom här och kolla. Jag skulle savea. Jag måste savea. Vi måste komma ihåg att savea oftare, för vi vet att spelet kan krascha. Nu blir det säkert så, bara för att jag sa det nu så kommer spelet krascha i nästa händelse. Det har blivit så innan. Det blev så förra streamen. Jag saveade och så kraschade spelet, när vi pratade om att det kraschar. Där är templet i alla fall, där uppe är en stad. Är det staden, är det den där Ibkit-staden kanske? Vi går upp först. Vi måste fylla på våra HP-reserver.
dels det är shopkeepers som är de värsta bossarna i det här spelet. Det är de som fryser hela spelet. Det är där den största svårigheten är att ta sig förbi dem. Shopkeepers. Finns det, apropå shopkeepers, finns det onda shopkeepers i RPG-spel? Det hade ju varit en grej. Det kanske finns, har något RPG-spel som vi har spelat gjort den grejen? Att liksom, man går in i en shop och så är shopkeepern en ond boss. Det är ingen som har gjort den grejen riktigt, va? Det finns ju, i Zelda, A Link to the Past, kan man väl anfalla en shopkeeper, va? Eller kan man det? Jag tror inte att någon riktigt har gjort den grejen. Det finns säkert i nyare RPG-spel. Men inget i dem vi har stött på. Det hade ju varit en grej liksom som de hade kunnat dra fram i ratten bara. Man går in och förväntar sig att man ska, här ska vi få komma in och köpa grejer. Och så är det en ond som, shopkeeper som man får fightas mot. Om det var något spel som gjorde den grejen. Jo, vänta, något spel. Gjorde Final Fantasy 6 det? Gjorde Final Fantasy 6 det? I ett av scenarierna. När man smyger runt i en stad. Man smyger runt i en stad och ska ta på sig förklädnader. Där fick man, fast det var ingen riktig shopkeeper. Det var ingen riktig shopkeeper. Man kunde stjäla en gubbes kläder, kunde man göra. Jag har något svagt minne av det. Det kan ha varit Final Fantasy 6. Fast ja. Okej, okay. Assam Village. Assam har vi inte hört talas om, men vi undersöker. Oh, en minut. Foot racing, so much fun. Liksom, komma in i en sån här klassisk shop som finns i alla RPG-spel och så blir det en fight mot shopkeepern. Jag tänker shopkeep, eller vapenaffären, eller vad det nu kan vara. För de borde ju egentligen vara riktigt kraftfulla i så fall. De har ju tillgång till en jäkla massa helningsgrejer och vapen och allt vad det är. Kolla här vad mycket grejer han har. Han skulle kunna hela hur mycket som helst. Slåss mot oss och hela. Causes poison. Kastar massa poison på oss. Vi kollar de andra först. Det kanske finns vapen vi kan köpa först. En nervös man. My husband flips out if I get so much as a cold. Are you on a journey? Jajamän, vi är på en RPG-journey. How are you faring? How do things look outside? Ganska soligt. Vem är detta? Är det någon som Harty känner? Lully. Ja,
lullig. Lully känner Hart i alla fall. Burk. Ah, är det Lull, är det Hartis mamma? Halva. Rest? Ja, vi restar. Nej, vi fick... Nej. Vi fick en bento-box. Vad tusan är en bento-box? Bento-box. Är det en matlåda? Vi kan se om den är i våran här. Men... Restores 20 HP, det är ju ingenting. Ja, det var snällt i alla fall. Vi fick, det är tanken som räknas, tror jag. 20 HP, och så har vi sådana här Herb Leaf som restorar 200 HP. Men visst, tack för matlådan i alla fall. Okej, här är Hartis bröder. L. Halva och Ged. Det var ett lite större hus. Ah, okej. Aha, man kunde inte gå runt där. Across the mountains to the southwest. Lives a strange old man who loves to travel. I wonder who looks after his house. Det huset har vi träffat, eller den mannen har vi träffat och det huset har vi sett. Vi får ta oss tillbaka dit vid något tillfälle. You know, everyone says how much fun it is to run in my house. Skumt. I don't mind a house with a lot of space, but cleaning it is such a pain. Ja, inte bara fördelar med ett stort hus. Mycket att städa. Här måste vi runt. Brunn, ingenting brunn. Här, vapen. Abdul. Ja, just det, Abdul. Younger brother of the byråkrat Abdul. Vi träffade brorsan där, ja. Brorsan Abdul har vi träffat i förra staden. Abdul. This shop is the best. That's because my son runs it. Okej. Kolla läget. Vad har de för vapen? De har en jambe. Flail. Blade knuckles. Båla. Kylie. Saber. Och så lite rustningar. Vi har ju råd med... Ja, just det. Klockan 18 skulle de ju säga om hur det blir med vinter-OS. Klockan är ju 18.05 nu, så det borde ju vara vilken sekund som helst. Vilka var det stod mellan nu? Sverige och Italien någonstans, eller? Eller var var det någonstans? Sverige, ja, du skrev det där. Det är jag som inte läser hela meningen. Det blev Italien, okej. Okay.
men det är väl 2026, eller? Nu ska jag se, vad är det för år nu? När är det nästa vinter-OS? 2022 är nästa, va? 2022, vilket, var är det? Var är 2022? Eller, ja, var är vinter-OS 2022 menar jag? Är det Kina? Nej, Peking, ja. Kina, okej. Okej, så 2022 är Kina, 2026 blir Italien då. Nu ska vi se, vad är det för år nu? Ja, precis. Det är lite förvirrande ett tag. Vad ska vi köpa för något? Vi köper vapen. Vi börjar med vapen. Flail, om det går. Flail. Flail är också någon slags svärd. Då tar vi en Blade-nackel. Den är dyr, men vi tar den. Och så får vi sälja någonting. Porn kan vi sälja. Steel Knuckles kan vi sälja. Jäklar vad den från styrka 99 till 187. Sälj. Klogg. De här kan vi sälja. Vi får inget för det, men... Boomerang har vi... kan vi säga. Flail, är det en metallboll på en kedja? Är det det som är flail? Ett handtag liksom, kedja och sen spikboll. Som man liksom viftar med så. Så tsch. Eller så svingar man den. Och får en jäkla kraft. Boomerangen kan vi nog sälja. Har vi mer? Korn? Ja, vi kan sälja. Korn. Steel Knuckles. Ah, vi tappar. Vi är in igen. Ja, just det, som en mace. Mace är bara en pinne med ett spiklot. Vilken var det mer vi skulle köpa nu? Råd med Saber. Vi equippar grejer. Eller gjorde vi det? Ska vi se. Blail. Blade Knuckles. Vi måste sälja någonting så att vi kan få nästa. Vi måste kanske få ihop lite mer pengar också. Vad händer om vi unequippar Cat och Ninetales? Saber. Får vi 300 för Cat och Ninetales? Ja, det får vi. Sälj den. Köp. Saber. Så. Ah, fel. Ah, fel. Så. Hur mycket pengar har vi? Vi har 220, det är inte mycket. Det känns som att vi måste samla på oss mer pengar. Och här fick vi inte så mycket mer info just nu. Men vi har ju ett mål, och det är templet söderut. Frågan är om vi ska grinda några hundralappar här. Vi testar våra nya vapen.
se om han anfaller med en sån där flail här nu sen då. Du har knuckle. Ja. Ah. Klubba var det bara. Slog starkt i alla fall. Slog hårt. Får ganska mycket pengar. Fick 130 för det där. Planen är att vi samlar lite pengar, köper på oss healingsitems och så går vi till nästa tempel. Vi kan även komma tillbaka hit senare och köpa bättre rustningar, men det kan vi göra efter templet. Eller om templet visar sig vara för svårt så kan vi vända om och gå upp hit. Det spelet som visas där nere nu är också något som är för mig ganska halvskumt, okänt spel. GOD, eller G-O-D. Men det ska tydligen också vara ganska bra. GOD, vad står det? Sitter en prislapp till och med på den, eller? En prislapp på den inskanningen. Vad står det? 7? Nej. 7980. Eller är det något komma eller något någonstans? 7980 igen kan det ju inte vara, va? Eller? Nej, jag kan inte, jag vet inte hur mycket en igen är värd. Kanske 798 igen, eller nej. Eller så är det så mycket igen. Nej, de kan inte, jag vet, nej. Ah, okej, det kanske är så. Ungefär 10 igen i en krona, ungefär då. Fast det inte är riktigt, men nästan. Ja, ah, men då stämmer det kanske där. 7000 igen. Just det. Idag kör vi ju RPG. Vi kör väl fram till 19 här, eller hur vi känner för. Vi kanske ska in i templet lite och härja också. Tisdag, onsdag så kör vi ingen RPG-stream som vanligt. Vi tar lite uppehåll från RPG-andet då. Tisdag, onsdag. Torsdag, fredag och lördag, söndag kör vi som vanligt igen. Så ingen vanlig stream imorgon. Det kan hända att det blir någon kvällsstream med någonting annat eller så. Lite Cuphead, eller om vi börjar testa något annat. Men ingen vanlig stream vid 17 som vi brukar göra. Vi har väl nog samlat ihop lite. 666. Jag vill ha en tusenlapp eller 2000-lappar eller någonting. Så ska vi shoppa loss.
Vi gjorde ju lite försök på Cuphead här om kvällen. Försökte spela klara bossarna på hard, eller vad heter det, expert, ja, hard läget i alla fall. Vi tog oss faktiskt framåt en bit. Det gick bättre än förväntat. Det är ganska kluriga bossar där, men vi klarade ändå alla på första världen. Vi fick kämpa lite med drakbossen. Det gick ju också till slut. Vi nötte oss igenom drakbossen. Sen hade vi lite flyt på sista försöket där. För att jag kom in i ett bra flow på sista fasen. Väldigt bra flow. Men sen behöver jag behöver hitta något annat spel också som vi kan spela. Jag är lite nyfiken på att spela. Jag är lite nyfiken på att testa Yakuza-spelen. Testa Yakuza Zero eller något utav dem. Se om det kan vara något. Det är ju en ganska lång spelserie. Det finns väl 6 spel eller fler. Egentligen. Men man kan ju börja med nollan. Det är jäkligt roligt alltså. De ska väl släppa något slags tillägg till Cuphead så småningom. Tror jag de har sagt. Några fler bossar eller någonting. Jag tror att de har sagt det. Det är rätt galet med dem som... Ja, det är ganska smart med mätstickan där. Som man får se efter att man dör. Man får se hur nära man var. Det kom så nära, men inte tillräckligt långt. Så får man ju se vilka faser man har tagit sig förbi också lite grann. Så det är rätt. Vad skulle jag säga? Jo, det är lite galet med dem som speedrunnar det spelet. Jag tror att The Mexican Runner speedrunnar det, eller han speedrunnar det, men jag tror att han... Det finns en kategori där de spelar igenom spelet utan att ta skada, tror jag. Alltså utan att ta en enda skada i hela spelet. Och det är ju bara helt sjukt. Hela Cuphead utan att ta en enda skada. Nu ska vi se hur mycket pengar har vi. 1300, lite till. Vi säger va. Möjligt heller att vi drar igång Final Fantasy 7 nu i sommar. Det är inte omöjligt. Så
Final Fantasy 7 kommer vi köra. Den kör vi inte i den här RPG-resan, utan det blir som ett sidospår. Se om det kanske dyker upp så småningom. En liten sidequest. Det blir inte RPG-journey, utan det blir RPG-sidequest blir det. Och jag antar att vi ska spela den, alltså originalversionen på PlayStation då. Det finns väl andra varianter. Men vi borde väl spela originalversionen. Vi kollar. Vi kollar hur mycket vi kan köpa. Herb. 700. Vi kan fylla lagret med de här i alla fall. Vad kostar det? Det kostar bara en typ. Ja, vi gör så. Herb. Herb seed. Några stycken. Citrus. Det ska bli mycket intressant i alla fall och så småningom testa Final Fantasy 7. Nu när vi ändå har kört 4, 5, 6. Ska vi kolla templet nu då? Vi kollar läget. Tjena Jonas. Kolla läget i templet. Just det, det är han Dingdong. Dingdong fina. Där är en bro. Deathmoth. Okej, det var... Ja. Ah, fast det var en svettig extra attack där. Jag kan som sagt egentligen ingenting om Final Fantasy 7. Jag kan ingenting om det. Jag har sett vissa av karaktärerna. Det är omöjligt att inte ha kunnat liksom sett dem. Jag har hört musiken. Men jag kan ingenting om det. Det är någon slags... vad heter det? Mako... Någonting Mako pratar de om. Någon Mako-reaktor eller någonting. Det är ungefär vad jag vet om det. Men jag vet inte vad det är för något. Så det ska... Det får vi utforska. Okej, vad händer i templet? Ny musik. Skumma ljud. Grief. Nu kör vi korten. Thank you.
Kan man? Man kan gå dit. Va? Är det en stor labyrint? Vänta, vi går tillbaka. Vi fortsätter, vi går uppåt. Jag går uppåt. Det här kan vara en loopande labyrint. Ah, det är det inte. Kollar vi vänstersidan och uppåt, om det går. Vad är det här? Card Taylor. Här har vi inte sett. Nej, de tål en del. Jäklar. Vi fick in 2700 skada eller något, men de tålde det. De kastar kort på oss. Hur mycket tål de? Så mycket. Ska vi se också, vad är det för dag idag? Måndag? Kommer glassbilen på måndagar? Kanske. 18.30 är klockan nu. Mellan 18.30 och 18.45 brukar den ju dyka upp där. Ska vi recovera? Det gör vi. Svettiga faktiskt. Fin krit. Jag var och köpte glass redan tidigare idag faktiskt. En låda med pigelin. Vi testar den här. Och det som är fint, låt oss säga att vi tar oss igenom sjuan. Låt oss säga att vi tar oss igenom 557. Då finns det inget som hindrar oss från att testa 558 till exempel. Och tar man sig igenom 8 så finns det inget som hindrar en från att testa 9. Och så vidare. Så att det ena leder ju till det andra. Och innan jag hade spelat igenom Final Fantasy 4 så hade ju inte jag hade knappt rört något Final Fantasy-spel. Men har vi ändå börjat spela igenom många. Där är något. Sen har vi ju ettan, tvåan, trean på NES också. Ettan har jag spelat lite grann men aldrig tagit mig igenom. Och se om jag... Om man blir sugen på dem kanske så... Det kan, eller så kan det vara så att om vi liksom börjar beta av de här sjuan, åttan, nian och så vidare. Kanske man blir sugen på att bränna av ettan, tvåan, trean också sen.
Det får man se. Men sjuan, sjuan är jag nyfiken på i alla fall, för att den är ju ändå, den ska ju ändå tydligen vara ganska bra. Och är den minst lika bra som sexan så är den ändå okej. Okay. Kanske i karta som behövs här. Mint. Tillbaka höger neråt och sen höger kanske. Så, tillbaka vänster neråt, ner höger. Det är nästan lite som basen i, eller trummorna i Super Mario Bros 3. Eller när man är under jorden. Än så länge flyter det på fint detta spelet. Det flyter på, så det är helt okej. Okay. Intressant kortsystem. Det enda vi kan kritisera lite grann är väl att det är lite ganska enkelt hittills. Men samtidigt, jag har fått en game over idag redan. Jag fick en game over förut. Så att det inte... Det är inte bara att springa igenom det. Följa eldarna kanske. Fast det är eldar åt alla håll. Arg. Arg. Vad händer med random encounters? Vad händer med random encounters? De stängde av det helt plötsligt. Ah. Här är en save. Kan det vara en boss här inne? Vi har full HP på alla gubbarna. Undrar om saven gav oss det, eller om vi bara fick det helt plötsligt. Lite skumt. Ja, vi går in. Stort rum, inga eldar. Ska vi elda kanske? Det ska vi. Lite pyromani här. Nu jäklar. Jaha. Måste elda snabbare kanske. Kanske behöver en plan här. Så, okej, det gick. Tänkte man kanske måste ta en ännu mer optimal rutt för att tända alla.
Ja, men det gick ju bra det där ändå. Vad har vi här? Div. Hehehe. I have been waiting, King of Jeans. Who are you? Stop hiding and show yourself. Spindel? Är det den spindeln vi har sett innan eller? Nej. Jo. Har vi sett den vänstra gubben också? Det här är första bossen. I have been waiting for you. At last I will have my revenge. Hearty, you stole the sand spider's treasure. What a naughty thing to do. Okej, där har vi Scorpion Man. Scorpion Man. Fight på båda. Svar ja. Okej, här får vi gå in med kort. Ska vi försöka få bort deras fysiska attacker? Testar. Någon slags status på oss också. Kan det vara poison? Det var en skorpion. Det kan vara poison. Cure status effekt. Skill. Den här är ny. Steals an item. Jag kan snå items av dem. Lower defense kan vara fint. Vad ser vi på den? Testar en gravity ball. Och en vanlig attack. Noll. Har vi en till sån där? Nullify physical attacks. Du helar dig själv. Det är det. Attack, attack. Bort med. Spindeln har vi tagit ner defensen på lite. Så all in på attack. Så ökade den sin defense. Men det gick bra ändå. Ja, stabilt. Det gick väldigt stabilt. Where did you hide the magic treasure? On the other side of the door behind me. You will need at least one more crystal to open the door.
här de har en kristall. Choose wisely though, or you will have to deal with my subordinates. Okej, vi ska välja. Det är 50% chans här, va? Antingen så väljer vi rätt, eller så väljer vi inte rätt. Jag tyckte att den blinkade till här borta. Den blinkade här, där och här uppe, tyckte jag. Kanske måste... Det blir nog en fight här i så fall. Om det är fel så blir det fight, och så vinner vi fighten så tänder vi elden. Tills vi hittar rätt antagligen. Vi väljer den här. Ah. Ja. Vi tog den. Jag tyckte väl att den blinkade till där. Jag tror vi fick rätt. Div. No. Ja, vi valde rätt. We did it. The strength of the third crystal. Och då, hur många pratar om att det finns, var det 7 eller 9? 7 eller 9 kristaller. 9 kanske. Så vi har i alla fall en tredjedel. Om det är 9 stycken. Så lärde vi oss Flame Grudge och Death Spectre. Vad gör de för något? Death Spectre. Reapers rush the enemy. Okej, man skickar Reapers på fienden. Sen har vi... Vad var det mer? Rock Rush? Nej, Flame Grudge. Shoots a flame arrow. Okej. Kollar vi vad som finns här. Där nere är också ett skumt RPG som har letat sig in på listan. Sailor Moon är det där, va? Så vi kommer köra Sailor Moon vid något tillfälle. Chainmail. Vad bra att vi inte köpte det då. Ah, Blade Knuckles. Det har vi köpt. Ah, ja, det är skitsamma. Vi kan ju sälja det vi inte behöver. Har de gjort något mer här, tror jag? Nej. Inget här bakom. Inga väggar. Cyan Scarf. Ah, det här var intressant. Det är inte bara bra att equippa de bästa rustningarna i detta alltså. Resistance går upp med 77. Agility går ner. Man blir lite osmidigare med de här. Okej, men bra, då vet vi det. Så vi får väldigt mycket mer resistance, men agility går ner. Ah. Hur ser det ut med de här då? Du kan ta chainmail utan att din agility går ner.
Hearty. Inget nytt. Frågan är om du ändå ska ta den. Eller? Nej, just det, nej. Jag hade bara en och den tog Ifrit. Kunde jul är det orustmästerskap i korvätning. Finns det något sånt alltså? Orust är inte så långt borta faktiskt. Jag måste säga orustmästerskap i korvätning. Det är orustmästerskap i korvätning 2019. Se, 2019. Alla är välkomna. Kom dit och tävla ditt hårdaste eller ta bara en korv för den goda sakens skull. Men om man ska försöka äta fler än tre korvar måste man anmäla sig här. Är det ett så många korvar du kan på 60 minuter eller? Alltså, på anmälningsformuläret får man skriva också: jag tror att jag äter ungefär. Så får man skriva in hur många då. Ja, de har kategorier också. Jag tror att jag äter ungefär 0-3 stycken. Då står det inom parentes: det viktiga är att deltaga. 4-10 stycken: äsch, man kan ju ta några till. 11-18 stycken: jag ska pressa mig. 19-24 stycken: jag är orimligt bra alltså. 25 plus: ninjas only. 25 plus är ninjas only. Ja, man blir lite sugen alltså. Undrar hur det gick förra året. Hur många meter korv de åt. Nu kollar vi den här. Oh, vem är detta? Zaytun. En ny karaktär. Long time no see, Zaytun of Wind. Ah, hon har också någon curse på sig. Soon after you left, this masked man came. Och så får vi en flashback. Den där Suleiman. I must seal you jinns away. Så han silade iväg. Han silade inte bara oss, utan han silar alla. Alla jinnar. Please seek out the other djinns. They too may be sealed away inside magic treasures. Vad händer med henne?
Undrar om Zaytoon joinar oss just nu. Hon kanske tar hennes plats. Nej. Nej, nu vaknar hon. Thank you for awakening me. I will give you my slate to show my gratitude. Use it to summon me. There is no way that Mainun, Jinn of Light, could control them. Mainun var ju den där andra djinnen, han som verkar ha blivit maktgalen. Men det är ju säkert någonting som är, alltså någonting annat som styr honom, eller påverkar honom. Och det är väl en, det är kanske den där mystiska maskerade varelsen då. Zaytoons slate. Åh, oh, en magisk matta också. Hoppas den kan, hoppas vi kan flyga med den. Now you can summon Zaytoon. Let's head to Riyadh village. Vi ska kolla vad mattan gör. Vi går till saven här först bara. Det var en save precis här utanför tror jag. Var det så här långt? Det var det kanske. Här var det, här var det. Ja, det är nästan fes faktiskt. Det är nästan fesdags. Det här spelet. Vi kan fixa den till nästa stream tror jag. Nu ska vi se vad mattan gör. Det kan vara så att mattan kan teleportera oss mellan städer. Mattan är inte med här. Magic. Är mattan med här? Där är Zaytoon i alla fall. Okej, vi kan summona henne och göra en wind attack. Card. Form. System. We met Zaytoon, Jinn of Wind, in the ancient temple, and he spoke of a mysterious masked man. Who could it be? Well, right now we are off to Riyadh village, where Woofy's friend are waiting. Ja. Vi ser mattan längst ner till höger, va? Vi ser en liten matta längst ner till höger. Undrar om den gör något ute på kartan. Vi måste gå ut. Vi måste hitta ut. Tidigare i spelet har vi sett en fiende som heter Ding Dong. Den här heter Bing Bong. Och den här heter Man Eater. Nu måste vi ut på världskartan och kolla vad flygande mattan gör för någonting. Hoppas att vi kan flyga mellan städer med den. Men hur ska vi hitta ut här då? Thank you.
har en save i alla fall efter bossen, så att det gör inte jättemycket om vi dör. Fortfarande inte vad det är för status det där. När det är lila bubblor och huvudet. Det kan vara poison. Är statusen kvar nu? Ser inte ut som det. Statusen ser ut att försvinna efter fighten. Det här är nog rätt. Svettiga. Och vi kör tills vi hittar ut ur borgen här i alla fall. Vi ska ut. Vi ska kolla vad mattan är för någonting. Och så har vi ett mål nu, och det är att hitta den där staden. Det kan ha varit den staden vi kom från. Nej, det är den staden där karavanen finns. Den staden skulle vara norr om bergen, det vill säga nordväst härifrån tror jag. Flygande mattan är ju nästan ett måste i ett spel som det här. Fanns det inget annat här i detta rummet? Oh, vad är det här för sandvalar? Sandvalar. Fick escape. Allows escape from battle. Ah, nice. Mm.
Vi har ingen sån här magi att som kan trolla ut oss härifrån, va? Nej. Vi var tvungna att titta om det fanns en gång på högersidan. Det fanns det inte. Roller Hero. Vi upp här. Höger här kanske. Lapis lazuli, vad är det? Vad är en lapis lazuli? Det är något slags vapen, va? Kanske är något slags vapen, va? Special. Beautiful item. Lapis. Ja. Den kanske går att sälja. Blå mineralsten. Ner här då. Är inte detta rätt så går vi upp vänster. Vad är detta? Rabisu. Lapis. Jag känner nog igen. Nu när jag tänker efter så känner jag nog igen det från andra RPG-spel eller andra spel. Lapis. Finns det såna i Diablo? Det var därifrån jag känner igen det. Var det ruskigt länge sedan jag spelade något Diablo-spel, men... Vad sa vi nu? Vi ska dit. Vi tittar här. Nej, ingenting här. Vi har kanske stött på det i RPG-resan också. Jag ska testa en escape. Nej, det gick inte. Just det, Chrono Trigger kanske har lapis.
ju upp och vänster. Låg lite risig till där. De där helningarna var nödvändiga. Kan vi hela lite till kanske? Då går vi vänster. Nej, ingenting där. Ah, vart ska vi då? Måste vi upp igen? Utgången är ju neråt. Men vi kom uppifrån. Kom vi uppifrån höger kanske? Vi får se. Vi måste på något sätt för ta oss neråt. Söderut. Vi kanske måste gå upp och runt. Bäst att targeta fisken här. Den, fisken tål inte så mycket, men fisken gör skada på oss. Få bort den snabbt. Så att inte den fortsätter att göra skada på oss. Så. Och nu börjar nöta på den. Vi kom från höger, så vi går hit. Nya fiender, Alu. Kan vi fly? Ja.
Här, ja. Bra, bra, bra. Vi hittar rätt. Nu tror jag vi är på bottenvåningen. Lite längre söderut så är vi ute, tror jag. Ja, nu. Snart. Det var en stor jäkla dungeon här då. Yes, vi hittar ut. Frågan är hur mattan fungerar. Ska se. Har vi någon extra knapp nu? Eller, nej. Start. Ah! Startknappen. Mattan har en egen låt. Undrar om vi slipper random encounter här. Det gör vi. Okej, vi har spelets första flygmaskin. Spelets första flygmaskin. Inget luftskepp, men flygande matta. Går lika bra det. Skönt, då kan vi alltså ta oss mellan städer utan att få en massa random encounters. Det kommer att underlätta ganska mycket för utforskandet. Grymt. Det här var inte den staden vi skulle till. De pratade om en annan stad som ska vara norr om bergen. Inte här, eller? Inte flyga över vattnet. Det här är templet. Kolla vad som finns här. Isberg. Jäklar, okej, vi ska inte dit bort. Eller så ska vi tillbaka till en av städerna vi varit innan. Assam. Vi kan savea utanför, kan vi göra. Jag tror vi ska tillbaka till en av de tidigare städerna. Vi ska till... Om vi kollar här. Our new friend Tweety. Ah, okej, okay. Det är namnet på rocken. Spelet sa inte vad den hette, men det står vad den heter här, eller? Eller... We have finally regained the second crystal, and we also made friends with a cute baby rock. Templet har vi hittat, men rubriken... Our new friend, Tweety. Så rocken heter Tweety. Här är nästa mål då. We met Satan. Spoke of a mysterious masked man. Well, right now we are off to Ryuda Village, where Woofy's friends are waiting. Så Ryuda Village ska vi hitta. Norr om bergen på något sätt. Så, fanns det något mer här? Nej. Men jag tror att det är norr om bergen som är ledtråden. Men det sparar vi till nästa gång, tror jag. Nu har vi gjort fina framsteg. Vi klarade en dungeon. Vi klarade en boss. Vi har en flygande matta. Vi har fått upp ett spår på nästa kristall.
Det är ju perfekt. Nu ska vi se. Vi hoppar över till denna vin. Tankar vi in 2 timmar. Vi tar oss upp på 8 timmar på det här spelet. Totaltid är nu 1896. 2 streamar till så är vi uppe på 1900. Tror jag. 1896. Se om vi kan få in det på dokumentet också. Det här var 4:e streamen på det här spelet. Så. Så, uppdaterat såklart. Tisdag, onsdag. Precis, det får bli minifirande i alla fall när vi är uppe i 1900. Tisdag, onsdag kör vi inte RPG-stream. Så ingen stream, ingen vanlig stream tisdag, onsdag. Det kan hända att det blir senare streamar. Men då kör vi någonting annat i så fall. Så nästa RPG-stream blir inte förrän på fredag då. Torsdag är det Retro Game Gauntlet som vanligt. Men troligtvis blir det någon kvällsstream imorgon och på onsdag. Kanske även kör något senare ikväll om det blir lite svalare här också. Inte omöjligt. Men vi gör fina framsteg i detta. Så, ja, tack så mycket för nu. Vi kör nästa gång igen. Ha det fint!